sätter oss. Det känns som jag inte sett det på fett mår. Ja, jag har fått lite mera skägg och hår. Det känns så länge sedan vi träffades och hängde, men nu ska jag uppdatera dig på allting som har hänt mig sen. Sist vi sågs, det var inte igår. Om jag inte missminner mig, var det 91 eller 92? Jag tog studenten 95 och så flyttade jag hemifrån. Det var lite bättre villkor på den tiden. När CSN gav blå så jag pluggade lite halvfart. Inte på blodigaste allvar, sagt snart från V. Och så bodde jag i Malmö med Tommy från Loktrop. Och vi bombade Rosengård, båda två målar på pågat. Så vi tänkte inte fråga lov. Men snart så köpte fram det bästa med Malmö var Köpenhamn. Så vi tog vår pick och pack och vi försvann. Och vi hamnade i Stockholm och haters, det fanns det gott om. Fan, det här blir en lång historia, du har väl inte brått om mig. Detta har hänt. När jag ser tillbaka på mitt liv och om det blev så bra som det skulle kunna bli. Så här det känns när det passerar i revy. När du blinkar så swishar det för sig. Är det på plan för att få leva för alltid? Inspirationen flödar, skriv min penna stil. Lyssna min vän, kanske skulle jag sluppit fel steg om jag stod bredvid. Jag vill inte kasta bort min lilla stil. Vi byggde upp en fanbase utan någon MySpace. Ändå blev det värsta hypen, särskilt bland alla writers. Du kan fråga Mange Heisen, han kan alla anekdoter. Det här var ungefär samtidigt som de bannade Palmelåten. Men inget verkar kunna stoppa oss, varken censuren eller millenniebuggen släppte Modern Day 2000. Sen stack min första tjej, för musiken var min första tjej. Så den gjorde mig miserabel, men den kunde också trösta mig. När jag skulle komma ner från ruset från vår turné och från fansens kärlek, rampljuset och vår succé. När jag skulle komma hem och ljuset inte var tänt. Men du vet väl hur det känns. Detta har hänt. När jag ser tillbaka på mitt liv och om det blev så bra som det skulle kunna bli. Så här det känns när det passerar i revy. När du blinkar så swishar det för sig. Är det på plan för att få leva för alltid? Inspirationen flödar, skriv min penna stil. Lyssna min vän, kanske skulle jag sluppit fel steg om jag stod bredvid. Jag har spottat ut 8 plattor på 8 år. Det här är nummer 9, kör förbi er nu så gott det går. För budgeten har aldrig riktigt matchat talangen, men det har ändå aldrig hindrat hur jag latchar med slangen. Men det hindrar mig från att spendera tid med familjen. Syran i Götet, morsan och farsan i Skåne, brorsan i Brasilien. Och jag är tillbaks i Malmö med min baby, stack jag dit igen. Jag måste dra, men vi hörs snart så vi kan snacka skit igen. Detta har hänt. När jag ser tillbaka på mitt liv och om det blev så bra som det skulle kunna bli. Så här det känns när det passerar i revy. När du blinkar så swishar det för sig. Är det på plan för att få leva för alltid? Inspirationen flödar, skriv min penna stil. Lyssna min vän, kanske skulle jag sluppit fel steg om jag stod bredvid. Jag vill inte kasta bort min lilla tid. Jag vill inte kasta bort min lilla tid.